Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej mina vänner! I den här videon ska vi lyssna tillsammans på en praktisk konversation på svenska som innehåller olika frågor och svar inom flera områden. Syftet är att hjälpa er att lära er hur man formulerar frågor och svar på ett korrekt och enkelt sätt. Jag önskar er en trevlig och lärorik titt. Vad är din favoritårstid och varför? Min favoritårstid är våren. Vädret är fint och blommor växer. Om du kunde besöka vilket land som helst i världen, vart skulle du åka? Jag skulle åka till Japan. Jag vill se körsbärsblommorna. Vilken sorts musik tycker du om att lyssna på? Jag gillar popmusik. Den gör mig glad. Vilken hobby skulle du vilja prova i framtiden? Jag vill prova att måla. Vilken är den mest intressanta bok du har läst? Jag läste Alkemisten. Den var mycket intressant. Vilken populär maträtt från ditt land skulle du rekommendera till en utlänning? Jag rekommenderar feijoada. Det är bönor med kött. Om du kunde ha en superkraft, vilken skulle det vara och hur skulle du använda den? Jag vill kunna teleportera. Jag kan resa snabbt. Vilken färdighet tycker du är mycket viktig att lära sig? Det är viktigt att lära sig tala tydligt. Föredrar du att vara inomhus eller utomhus? Varför? Jag gillar utomhus. Jag tycker om frisk luft. Vilken var den sista filmen du såg? Kan du beskriva handlingen kort? Jag såg en komedi. 2 vänner reser och får roliga problem. Vad är en sak du är tacksam för idag? Jag är tacksam för min familj. Vad är ditt favoritsätt att koppla av efter en lång dag? Jag läser en bok för att koppla av. Om du kunde lära dig spela ett instrument, vilket skulle du välja? Jag vill spela piano. Vilken tradition eller festival i din kultur tycker du är intressant? Jag gillar karnevalen. Folk dansar och har kostymer. Vilken är den vackraste platsen du har sett? På riktigt eller på en bild? Jag såg en strand i Rio. Den var vacker. Vilket mål har du satt upp för dig själv i år? Mitt mål är att studera mer svenska. Föredrar du att laga mat hemma eller äta ute? Varför? Jag gillar att laga mat hemma. Det är billigare. Vilken historisk tid skulle du vilja resa tillbaka till och se? Jag vill se det forntida Egypten. Vilka 3 ord skulle du använda för att beskriva dig själv? Vänlig, nyfiken, snäll. Vilket är ett bra råd du har fått i ditt liv? Rådet är: misstag hjälper dig att lära dig.
Vad är en vanlig missuppfattning som folk ofta har om ditt land? Många tror att vi alltid har fest, men i verkligheten arbetar folk hårt och har vanliga liv. Om du kunde bli expert på ett ämne över en natt, vilket skulle det vara? Jag skulle vilja bli expert på medicin, så jag kan hjälpa sjuka människor. Vilken är den mest användbara uppfinningen de senaste 50 åren, enligt dig? Jag tycker internet är viktigast eftersom det gör att vi kan lära oss, arbeta och prata med människor överallt. Tycker du att det är bättre att vara morgonmänniska eller nattuggla? Varför? Det är bättre att vara morgonmänniska, för man har mer energi och kan göra fler saker under dagen. Vilket språk skulle du älska att lära dig? Och varför? Jag vill gärna lära mig japanska, för jag tycker kulturen och språket är väldigt intressanta. Beskriv din drömhelg utan platsnamn. Min drömhelg är att vila hemma, träffa vänner och äta god mat tillsammans. Om du kunde lösa ett globalt problem, vilket skulle det vara? Jag skulle vilja lösa problemet med fattigdom, så att alla människor har mat och ett hem. Vilken vana har du som du vill ändra? Jag sitter för mycket framför datorn och jag vill röra mig mer och träna oftare. Vad betyder hem för dig? Är det en plats, en känsla eller något annat? Hem är för mig en känsla av trygghet, kärlek och att vara tillsammans med familjen. Om du fick äta en sorts mat hela livet, vilken skulle du välja? Jag skulle välja medelhavsmat eftersom den är både god och ganska hälsosam. Vad är det svåraste med att lära sig ett nytt språk? Det svåraste för mig är uttalet, men också att komma ihåg alla nya ord. Vilket konstverk, målning, sång, film har berört dig djupt? En sång rörde mig mycket eftersom texten kändes personlig och fick mig att tänka på mitt eget liv. Om du kunde skriva en bok, vilken genre skulle det vara? Jag skulle skriva en äventyrsbok med spännande resor och starka karaktärer. Vad trodde du på som barn som du nu vet inte är sant? När jag var liten trodde jag att tomten fanns, men nu vet jag att det bara är en tradition. Vilka egenskaper gör någon till en bra vän? En bra vän är snäll, ärlig och lojal och någon man kan lita på i alla situationer. Tror du att teknologin har gjort våra liv bättre eller mer komplicerade? Förklara. Jag tycker teknologin har gjort livet bättre, men ibland blir det också stressigt eftersom vi alltid är uppkopplade. Vad är det minne som för dig alltid att le? Ett minne som gör mig glad är när jag fick min första cykel och lärde mig cykla med min pappa. Vad är det bästa rådet du skulle ge ditt yngre jag? Jag skulle säga till mitt yngre jag, var inte rädd för att prova nya saker och lär dig av dina misstag. Vilken färdighet tror du blir allt viktigare i dagens värld? Jag tror digital kunskap blir allt viktigare eftersom nästan allt i livet använder teknologi idag. Om du kunde prata med en historisk person, vem skulle det vara och vad skulle du fråga henne? Jag skulle vilja prata med Einstein och fråga honom hur han såg på universum och framtiden.